tänkte jag börja med att presentera affärsidén lite kort då. Bolaget levererar ju konto- och betaltjänster digitalt dygnet runt på en global marknad. Och ni knyter ju nu det här dotterbolaget IC Telecom till er verksamhet, vilket innebär större affärsmöjligheter för er. Kan ni förklara det lite kort? Hur funkar det? Ja, som vi kommer gå in lite i presentationen lite närmare så tror vi att framtidens betalningar helt och hållet handlar om digitala betalningar. Och vi tror också att det handlar om mobila betalningar. Och de bärande infrastrukturerna för betalningar är idag i generella banksystem. Men kommer troligtvis eller kanske inte vara det på samma sätt i framtiden. Utan kommer att bäras av telekomföretagen eller telekomnätverken runt om. Vilket i stora delar faktiskt i världen idag redan är så. Att betalningar sker via telekomoperatörer istället för via banker. Och då känner vi att då är det bra att sitta nära till källan. I vår så kommer bolaget genomföra en aktiespridning inför en planerad notering 2017. Ja. Varför gör ni det? Vi gör det nu av två skäl framförallt. Det ena skälet är att vi har strax över 300 aktieägare idag. Och de skulle vi vilja glädja genom att lista bolaget helt enkelt. Men då har vi en ambition att sprida ägandet ytterligare lite grann. Så att vi får ännu fler aktieägare. Och det andra är att vi tar steget nu. Nu är vi färdiga med utvecklingen, vi är färdiga med våra tjänster. Vår plattform är testad och nu vill vi gasa på mot marknaden och sälja. Ja, tack för en bra sammanfattning.